Jag tittade bland annat på utvecklingen utav vår nästa lokal där vi ska sitta. Det känns mer viktigt än någonsin att nästa lokal verkligen står för det som Aygo Moon är och det Aygo Moon ska bli. Man, it's like gonna good enough, so you gotta be great, and I'ma do whatever it takes, giving you my all, every take, play field to the top, won't sever my fate, can't sit around and wait, gotta go get it if you want it, I'm still trying to figure out how, pops always asking, what's gonna happen, when I ain't here, you'll be the man of the day, but whatever I do, it'll make me feel alive, and I don't care if it kills me, cause I'd rather die with my pride, than to say my riches were filthy. Månresan, det handlar om är att jag var 33 år gammal när jag sålde min lägenhet, allt jag ägde på Blocket, för att bygga på den här drömmen. Här får man ju då se visionen liksom, att men här uppe sitter liksom loggan här liksom. Och så går ju ettans bussstanna här uppe. Och fyran. Och fyran, och sen så går ju faktiskt trean ifrån det här hållet. Det finns tre stycken mindre mötesrum också. Sen är det en väldigt stor hall som... Det kommer liksom, det är så här, man kompromissar, det kommer ju inte finnas ett... Det finns ett litet pentrum med diskmaskin och allting, liksom. Det finns inga kokplattor eller något sånt. Det finns ju... Så får man ju fakturera in det också. Så hur stor är chansen att man hittar en ny ska ha sån här lokal? Om man nu tackar nej till den här. Hej! Hon såg att allt var betalt, men hon tyckte det var konstigt att vi hade fått en faktura till. Så vi skulle ta ett kort på fakturan och MMS. Nej! Ja, hon sa att jag skulle slänga den. Kan du ta in en offert från flyttfirma? Tänkte du kolla om du flyttar den kanske? Teoretiskt sett, vad är det vi skulle behöva? Vi skulle behöva köpa två soffor. Vi skulle behöva köpa två stycken navar. Sådana navarplanter. Vi skulle behöva köpa minnen. En. Två. Vi behöver köpa två tv-apparater. Vi kan ha den där i ett av de där små mötesrummen. Så behöver vi två till. I go home. Smoking, drinking, I'm gone. Everybody wanna know what I'm living on. I'm on a good life. I'm on a good life. I'm crazy as dude from the get go. Lonely as a dog in a pet store next to a fish in a get go. I want $1 million, paparazzi watching, but today I'm kicking back feeling proper. Woo. Yo, feeling so proper, like, just, that's life and shit.
Jag ska hämta min dator. Så kan vi kolla. Så kan vi gå. Så är det. Oh my. Au! Läget här då? Ja. Nice. Ja, det var bra. Svenska hamburgare köket faktiskt. Ja. Vad var det? Ville du mig något eller? Ja, men det här måste vi få. Det är pengar med kvar. Men måste vi sitta ner där? Ja, det tycker jag. Gud vad trevligt. Oj. Kan inte, Sofie, kan du också komma ner i hörnet här? David, kommer du ner i hörnet också? Ska ni... Jag ska se hur många får plats i hörnet. Hej, Mattias Grönborg här och tack för att du tittar på min vlogg. Och det här är avsnitt nummer 50 utav Månresan. Just nu så håller jag internt på och jobbar väldigt mycket med att lyfta Argomons branding egentligen till en helt ny nivå. Det handlar ju väldigt mycket om att jobba med medarbetarna på företaget. Jag tittar bland annat på utvecklingen utav vår nästa lokal där vi ska sitta. Det känns mer viktigt än någonsin att nästa lokal verkligen står för det som Argomon är och det Argomon ska bli. Vi kanske har bytt lokal 5-6 gånger tidigare och då har det ofta handlat mycket om att vi har tagit det vi har fått egentligen, det vi har hittat. Målet är att senast flytta någon gång under våren och vi skulle vilja komma in i en lokal som är snarare runt ett 200 kvadrat än de cirka 100 som vi har idag då. Och i det här så håller vi också på och tittar på ett par nya rekryteringar som vi vill göra under hösten. Det är där vi också har träffat Ivy Talent som har hjälpt oss väldigt framgångsrikt med att hitta medarbetare tidigare. Det vi söker där är framförallt en utvecklare som ska ha lite mer erfarenhet. Och sen så söker vi också en frontend slash design. En person som gärna får ha en erfarenhet både från WordPress och HubSpot. Då. Så att det händer mycket saker internt just nu. It's a warm ass day, let's go outside. Just a grown ass kid, so we gonna be fine. Got a smoke and a drink and I'm gone. Everybody wanna know what I'm living on. I'm on a good life, yeah. I'm on a good life. Matchar din tröja. Så har vi Martin där nere. Han matchar med sina nya feta sneakers. För liksom jaga ner där. Ja, eller ja. Vad menar du? Du skapar en ny navigation. Box fresh. Vad stämmer? Men vad, du skapar kanin eller vadå? Nu kommer vi få besök snart. Alla skärper till sig. Vi får viktigt möte. Jag har inte blivit mycket av dig. Jag bad mig om hjälp, men det är inte jag som ska göra det. Vi ska fixa det här med dig. Kan vi prata lite kort om den här inne? Ska vi ha ett litet snabbt möte här inne eller? Du och jag och Sofie eller? Jag trodde vi skulle ha det här. Vi två här inne. Aj! Det är dubbelväggen. Vad sa du? Jag tyckte Linda hade lyckats få på den där jävligt bra. Vilken? Vilken då? Den där sticken. Ia kan väl få hjälp på Linda? Nu är det lite hemliga grejer här. Då backar jag ut. Stäng av micken. Day and I'm on the sunset strip, with the sunset watching it in traffic.
all this tragic. It's just reality of the day. I mean, okay, but we chilling all day. Stiligt.